Jag ska nu läsa kapitel 43 ur min bok I taket lyser stjärnorna. Dagen före julafton kommer mamma hem på besök. Mer än så är det inte, trots att Jenna hoppats. Mamma orkar inte sitta vid köksbordet under frukosten på julaftons morgon. Mormor dukar för tre och frågar om mamma vill ha kaffe på sängen istället. Men Jenna vägrar låta mamma äta ensam. Fan, det är ju julafton. Därför slåss snart både mormor och morfar, Jenna och en massa envisa smulor från vörtbrödet om platsen i mammas breda säng. Mamma är trött, men hon skrattar. Hon säger om och om igen hur härligt det är att vara hemma. Hur skönt det är att slippa sjukhuset. Hur god mormors mat är. Hur mycket hon trivs här med sin familj. Och hennes ögon tåras hela tiden. De irriteras av någonting i luften, säger hon. Jenna hämtar näsdukar. När Kalanka börjar hjälper rullstolen, inte rullatorn, henne in i vardagsrummet. Morfar går bakom, puttar henne framför sig, lyckas med möda lirka rullstolen över tröskeln. Det här ska jag fan inte missa, säger mamma om Kalanka, och det hade funnits något så sammanbitet i hennes blick när hon med möda stånkat sig ner i rullstolen att Jenna nästan blivit rädd. När Ferdinand börjar sover mamma. När Benjamins syssa sjunger rycker mamma till och börjar prata om gardiner och färg på plastburkar. Ingen av dem i soffan förstår. De utbyter snabba blickar med varandra i hopp om att någon ska svara. Jenna känner sig mest tyst av alla. Men vad är det jag säger? Mumlar mamma då. Kvicknar liksom till och börjar skratta. Jag pratar visst i sömnen, ja. Men det är inte bara i sömnen hon pratar. Under julklappsutdelningen, just när Jenna ska tacka henne för den hallonröda flisfilten hon fått, som inte mamma kunnat veta att hon önskade sig, men som mormor visste, och går fram till rullstolen för att krama, börjar mamma sluddra om ramar och cirklar och kanter som inte är räta. Vadå, säger Jenna, och rättar till peruken som kommer lite på sned. Vadå för ramar? Och mamma är dimmig i ögonen, suddig, slår ut med armarna och försöker gömma sig bakom ett skratt igen. Men vad är det jag säger? Mumlar hon. Vad är det jag säger? Jenna kramar mamma lite lätt och går tillbaka till sin plats mellan M och M. Där delar man ut ännu fler oroliga blickar och plötsligt reser sig morfar med handen för ansiktet och går ut. Vad skulle han? Viskar Jenna. Mormor svarar inte. Är du trött, Liv? Säger hon istället åt mamma, som nu börjat småslumra igen. Lite grann, säger mamma och pressar fram ett leende. Vi kanske ska lägga dig, säger mormor. Det kanske är bäst det, svarar mamma. Men jag vill inte missa Kalanka. Jag missade inte Kalanka. Nej, nu har vi alla sett Kalanka, säger mormor. Mamma har julklapparna i knät. Hon kramar dem hårt. Jenna ser att hon är svettig längs halsen, längs ringningen på klänningen som hon bett mormor köpa till idag. Mamma hade visst problem att komma i den i morse. Den stramade. Mamma hade visst blivit lite större än vad mormor trott i kön till kappal. Därför sa mormor att herregud, skulle inte mamma ta på sig något bekvämare istället? Det var ju bara de som firade. Kära någon, det var ju ingen hon behövde göra sig till för. Men mamma vägrade och pressade ner sig själv i det trånga tyget. Men vänta, säger mamma, när mormor fattat handtagen på rullstolen. Vi glömde ju bilden. Mormor smeker mamma över håret, peruken, och viskar lite tyst att nu börjar nog mamma bli lite trött igen. Nu vet mormor inte riktigt vad hon menar. Men jag sluddrar inte nu. Mamma blir arg och kastar strumporna som hon fått av mormor i golvet. Det låter egentligen ingenting när de landar,
Ändå håller Jenna för öronen. Mamma ber genast om ursäkt när mormor skyndar fram för att ta upp strumporna. Bilden, kortet, säger mamma och hennes händer darrar. Jag sluddrar inte nu. Jag förstår inte vad du menar, Liv, säger mormor och sneglar mot Jenna. Jenna fryser, trots att hon just har brett ut filten över knäna. Jag och Jenna ska göra egna julkort nästa år, fortsätter mamma och låter äntligen lite tydligare på rösten. Jag vill att vi ska göra egna julkort med en bild av oss. Kan du inte ta ett kort på mig och Jenna vid granen, mamma? Det är en så fin gran. Det kommer bli ett sånt fint julkort. Mormor nickar, verkar lättad. Visst ska hon göra det. Det här blir bra där, Jenna, säger mamma när hon sitter i rullstolen framför Jenna och granen. Det här blir ju jättefina julkort att skicka till nästa år. Tror du inte?